Från slutet av 1800-talet ända fram till 1970-talet har Sverige en enorm ekonomisk utveckling. Vi går från ett fattigt jordbruksland som människor flyr från till en välmående industristat med ambition att erbjuda välfärd till hela befolkningen. Vi var ett av de fattigaste länderna i Europa i slutet av 1800-talet. Och 100 år senare, 1970, är vi faktiskt tredje eller fjärde rikast i hela världen. Men historien slutar inte där. Efter år av framgång kommer allt att förändras under några händelserika decennier i slutet av 1900-talet. Så häng med på en historia om kompromisser, kriser, envisa politiker och valutaspekulationer. Och när landet Sverige tvingades inse hur världen verkligen ser ut. Här är Sveriges moderna ekonomiska historia. Låt oss börja vår historia med en kompromiss. Kanske den viktigaste kompromissen i Sveriges moderna historia. Den sluts här, i vackra Saltsjöbaden utanför Stockholm i slutet på 1930-talet, mellan representanter för landets arbetsgivare och arbetare. Innan kompromissen löstes ofta konflikter på arbetsplatser med strejker och bråk. Strejka bäst ni vill! Strejka ni bara! Med det så kallade Saltsjöbadsavtalet kommer man överens om gemensamma regler för den svenska arbetsmarknaden. Mindre käbbel och strejker, mer förhandlingar och stabilitet. Det samarbetet är något ganska unikt för Sverige och blir början på det som kallas den svenska modellen. Den svenska modellen har varit jätteviktig och sannolikt framgångsrik för Sverige under stora delar av 1900-talet eftersom den gav goda villkor för industrisamhället. Arbetstagarna vann en god löneutveckling, men kapitalägarna vann också ett stabilt företagsklimat där de lätt kunde förhandla och bitvis också slapp jobbiga strejker. Ja, den här stabiliteten på arbetsmarknaden gör att Sverige kan utvecklas till ett framgångsrikt industriland. Men det är inte den enda viktiga pusselbiten. Det finns en till. Och det har att göra med det här. Krig. För Sverige har inte varit med i något av världskrigen, vilket ger oss två fördelar. Dels är våra industrier inte sönderbombade, och dels så behöver ju andra länder massor av saker för att bygga upp allt som ligger i ruiner. Och vart ska de köpa saker ifrån? Jo, från landet som inte fått sina industrier sönderbombade. Med en stabil arbetsmarknad och ett stort behov av svenska varor kan nu Sverige exportera som bara den. Länder köper stål, pappersmassa, kullager, bilar, läkemedel, you name it. Efterkrigstiden är den svenska industrins guldålder och det går bra för hela landet. Tillväxten ökar, lönerna ökar och arbetslösheten är låg. Det går bra för Sverige. Man brukar kalla dem för rekordår. Välfärdsstaten har byggts ut. Ja, vi blir ett rikt land. Låt oss titta på den här ekonomiska maskinen. När företag i ett land går bra, till exempel genom att de exporterar en massa varor till krigsdrabbade länder, då kan företagen anställa många människor. Det betyder att många, både företag och medborgare, tjänar mycket pengar och kan betala mycket i skatt. De skatteintäkterna kan sedan gå till välfärden. Ja, allt från skola och barnbidrag till sjukförsäkringar och pensioner. Under rekordåren bygger Sverige upp ett omfattande välfärdssamhälle och en stor offentlig sektor som anställer många och kostar mycket. Och det är inget problem, inte än. För den socialdemokratiska regeringen är det viktigaste målet att så många som möjligt i samhället har ett jobb. Har folk jobb tjänar de pengar och hela samhället mår bättre. Vi ser i arbetslösheten otrygghetens och nödens huvudorsaker. Och en annan viktig aspekt för ekonomin som nästan alla svenska politiker tror på är att staten ska ha kontroll över den svenska valutan. Och det har vi genom att ha en fast växelkurs. Då regleras värdet på den svenska kronan av staten. Så allt är egentligen toppen. Ah, de svenska rekordåren. Men så kom 1970-talet. På 70-talet bryts den starka ekonomiska utveckling som i princip har åt sedan andra världskrigets slut, när energipriserna plötsligt rakar i höjden. Det beror till stor del på att oljeproducerande länder bestämmer sig för att gå ihop i en kartell och höja priset. Vi hämtar också olja från Libyen, Algeriet och en stor mängd från Nigeria. Men det är inte bara oljekrisen som gör att den svenska ekonomin stannar av.
Det andra som händer på 70-talet är att industriföretag i västvärlden börjar bli olönsamma och få konkurrens från andra företag i helt andra delar av världen. Ekonomin går ofta i cykler. Ibland är det låg tillväxt, lågkonjunktur och ibland hög tillväxt, högkonjunktur. Oftast hänger det här ihop med inflation, alltså när priserna stiger på varor och tjänster. För när tillväxten är hög finns det mycket pengar och inflationen går upp. Och när tillväxten är låg sjunker inflationen. Sverige har vid 1970-talet haft högkonjunktur under lång tid med ganska hög inflation. Men det har inte riktigt sett som ett problem, för det viktigaste var ju att hålla ner arbetslösheten. Nu kommer en lågkonjunktur, vilket bäddar för låg inflation när folk har mindre pengar. Men vi ser också en risk att folk blir arbetslösa. Så vad är planen? Vad säger experterna? Jo, under den här tiden heter den rådande ekonomiska teorin keynesianismen. Döpt efter den här farbror, John Maynard Keynes. Och det är teorier nästan alla svenska politiker och ekonomer tror på. Keynes säger att när det går lite dåligt för en ekonomi, då får man in med olika stimulanser. Ja, enligt keynesianismen kan alltså staten hjälpa företagen till tillväxt så de kan börja anställa människor och de ekonomiska hjulen kan börja snurra. Visst, då blir det inflation igen. Men det är alltid bättre med inflation än arbetslöshet, tycker de styrande politikerna. Just nu i alla fall. Så den socialdemokratiska regeringen med statsminister Olof Palme i spetsen försöker stimulera igång industrin genom ändrade regler och stödpaket. Företagen ska snurras igång och framförallt ska ingen tvingas bli arbetslös i den här lågkonjunkturen. Viktigast på kort och lång sikt är kampen mot arbetslöshet. Exakt! Och den här stimulansen verkar till en början fungera. Fram till 74 så tyckte vi fortfarande att vi var jättebra. Det var ju stimulans. Vi hade ju jättehöga löneökningar på grund av att företagen tjänade jättemycket pengar. Och när vi fick en ny regering 1975 så sa ju Palme som avgick att ni kommer till ett dukat bord. Ett socialdemokratiskt testamente nu, det blev att de borgerliga kunde gå till ett dukat bord. Och så var det ju inte alls, utan det var ju avdukat. Det var ju fruktansvärt. Och det fruktansvärda fick ett namn. Stagflation. När tillväxten stagnerar, alltså stannar av, och inflationen ökar samtidigt. Det är ingen högkonjunktur, men ändå så drivs inflationen upp. Alltså saker blir dyrare och dyrare och dyrare, men ekonomin stagnerar. Det är alla ekonomers fasa. Stagflation är det värsta man kan råka ut för när ingenting går bra. Det som händer nu är att trots stödpaket och hjälp till företagen har tillväxten stannat av, alltså stagnerat. Men inflationen sjunker inte som då borde vara plåstret på såret, i alla fall enligt Keynes teorier. Man kan säga att det som hände på 70-talet skapade enorma problem för de keynesianska ekonomiska teorierna, som var den karta som politiker använde för den ekonomiska politiken. Plötsligt gick det inte längre att stimulera fram nya jobb. Istället fick man bara inflation. Så saker är dyrare, men många har varken pengar eller jobb. Uff, hur ska vi lösa det här? Hur ska vi rädda ekonomin och i förlängningen det omfattande svenska välfärdssamhället? Hur ska vi ta oss ur stagflationen? Och enda sättet att ta sig ur då är ju att göra en devalvering. Och det började den borgerliga regeringen med. De gjorde flera stycken. Ja, vägen ur stagflationen ska bli en devalvering. Att sänka värdet på den svenska valutan i förhållande till andra. Vi har ju en fast växelkurs, så de styrande skriver helt enkelt ner värdet på kronan. Nedskrivningen av kronan gör inte det att ni kan sänka priserna och sälja mer. Ja. Framgångarna för de svenska företagen bygger ju på export. Och genom att devalvera blir ju svenska produkter billigare utomlands och fler vill köpa varor av oss. Igen. Det kan tyckas konstigt att ett land frivilligt sänker värdet på sin valuta. Men man ska komma ihåg att på 70-talet var Sverige mentalt en framgångsrik industrination. Och i det sätt som rådde så kunde staten hjälpa företagen att överleva tillfälliga svackor genom att till exempel devalvera kronan så att deras produkter blev billigare och konkurrenskraften kom tillbaks. Vi kommer att börja sälja den här produkten på nyåret i England. Och på grund av devalveringen så får vi en bättre förtjänst. Så det blir bättre tack vare devalveringen? Vi räknar med att vår export ska bli förbättrad tack vare devalveringen. Ja, det var ju en quick fix.
man höll på med. Alltså det här att snabbt devalvera sig ur problemen utan att ta ansvar efteråt. Devalvering är farliga saker. En nackdel med att sänka värdet på kronan blir ju att saker vi köper från utlandet blir dyrare. Som till exempel en del livsmedel. Jag tycker det märks överhuvudtaget när jag handlar mat. Att det går åt mera pengar varje gång jag går och handlar. Men, som vi sagt tidigare, bättre med låg arbetslöshet än lite inflation. Och Sverige devalverar inte bara en gång, utan flera. De första under en borgerlig regering och 1982, när Socialdemokraterna återvinner makten, har de ett hemligt vapen. Jag råkade träffa Palme på en middag och han berättade att de hade ett hemligt vapen. Och att det här var liksom någonting, de skulle sätta full fart på Sverige. Och vad de hade funderat ut, det var en konkurrensdevalvering. Och den blev då till slut 16%. Den nya regeringen Palme började alltså med att göra den svenska kronan 16% mindre värd. Och folk blev fullkomligt vansinniga. Det var som ett överfall på alla andra riksbanker i Europa. 16%, det är mycket pengar. Det är det. Men det riktiga problemet är att den enorma efterfrågan på svenska varor som förut fanns utomlands, den har minskat. Rekordåren är försvunna och trots stödpaket och devalveringar behöver omvärlden inte lika mycket svenskt stål, pappersmassa, kullager, bilar, läkemedel, you name it. Vi sänker priserna starkt på våra varor, men det är på varor som ingen vill ha. Vi fattade inte att de andra länderna hade byggt nya, mycket bättre maskiner och vi trodde vi fortfarande var bäst i världen. Medan en stor del av världen har hög produktion och måttliga löneökningar har svenska företag lägre produktivitet men högre löner. Svenska företag är helt enkelt inte konkurrenskraftiga på den internationella marknaden längre. Och genom devalveringarna ökar dessutom inflationen. Och de här problemen behöver vi kanske ta tag i, tänker du. Men nej, för nu blir det nämligen fest. 80-talsfest. Det handlar om dina pengar ikväll. Dina pengar som kan räcka till mycket, mycket mer av livets goda. Bara man släpper loss från svångremmen. För nu blir det högkonjunktur i hela västvärlden. Och när andra länder går bra så köper de ju från Sverige ändå. Fast vi inte är bäst eller billigast längre. Sverige åker med på den allmänna uppgången. Skönt att inte behöva tänka på problem. Lönerna fortsätter vara höga och det blir dessutom mer fördelaktigt för människor att låna pengar. Det är ganska lönsamt att ta lån eftersom inflationen är så pass hög att värdet av lånet försvinner över tiden. Och kredit- och valutamarknaderna har precis avreglerats. För oss som inte hade några pengar men hade ett jobb så var ju detta dårarnas paradis, kan man nästan säga. Nu ska vi se till att det blir lätt att låna klövar. Vi har gott om pengar och vi säger gärna ja. Låna hos oss, låna hos oss. Låna hos Göta Banken, låna hos oss. Ja, och medan svenskarna lånar som aldrig förr står det under 80-talet stilla i bildandet av nya industriföretag. Och ute i Europa hörs det också nya tongångar. Många länder styr om sin ekonomiska politik. Arbetslöshet drabbar några få, medan inflation och höga priser drabbar alla, sägs det. För många länder blir nu att bekämpa inflationen prio nummer ett. Men i Sverige fortsätter vi att sätta arbetslösheten först. Och lösningen blir att den offentliga sektorn ska erbjuda arbeten nu när privata företag inte gör det. Titta här var nya jobb skapas. Det här med offentliga sektorn, vad är det för dig då? Det vet jag inte, jag vet inte vad det är för någonting. Men det vet vi. Det är sånt som betalas via skattesedeln. Och med färre privata företag blir det mindre nya skattepengar in till staten. Och staten tvingas då låna för att betala för vår stora offentliga sektor och alla anställda där. Men de goda tiderna under 1980-talet döljer de problem som finns i grunden. Det fanns ingen som helst krismedvetenhet, utan tvärtom var det väldigt mycket tjo och kim och glada tider då. Vilket innebar att när det väl smällde så svällde det rejält. Ja, för sen kom 90-talet. Och nu är 80-talets yuppie-era definitivt slut. Det är kris för börsmäklarna och flera firmor är på fallrepet. Hela västvärlden går in i en lågkonjunktur och Sverige kan inte längre åka snålskjuts och är bland de länder som drabbas hårdast. Det är nu det omfattande välfärdssystemet och den enorma offentliga sektorn blir ett problem för ekonomin. I Sverige går många företag i konkurs eller måste minska sin personal.
Arbetslösheten stiger, skatteintäkterna fortsätter att sjunka och staten har inte pengar att betala för allt. Vi får ett jättestort budgetunderskott. Den allvarligaste ekonomiska krisen i Sverige sedan 30-talet. Under den här tiden byter också Socialdemokraterna fot. Det viktigaste ska inte längre vara att folk ska ha jobb att gå till, utan fokus ska istället ligga på att hålla ner inflationen. Det går inte längre att ge stödpaket eller pumpa in pengar i företag som inte bär sig. Vi är långt ifrån rekordåren. Som om det inte räckte börjar nu människor spekulera i den svenska valutan, alltså satsa pengar på att värdet kommer att sjunka. Och det finns stora pengar att tjäna. Ska Sverige devalvera igen? Det hoppas i alla fall de här finanshajarna på. För Sveriges valuta har dåligt rykte efter de tidigare devalveringarna. Och det här ryktet ville man jobba bort genom att visa omvärlden att vi inte tänker devalvera den här gången. Och det blev väldigt viktigt för i princip alla politiska partier och för Svenska Riksbanken. Och ledde till att man tog till ganska långtgående åtgärder för att försvara den svenska växelkursen. Det här är rapport som extra sänder med anledning av Riksbankens unika räntehöjning till 75%. 75% alltså. Riksbanken startar nu en kamp mot spekulanter om vem som ska bestämma värdet över den svenska kronan. Det finns nämligen ett val länder kan göra. De kan ha fast växelkurs som kontrolleras av landets riksbank eller flytande växelkurs. Då sätts värdet genom utbud och efterfrågan, lite som vilka varor som helst. Fokus för Sverige blir nu att hålla kvar sin fasta växelkurs. För låter vi den flyta kommer den troligtvis att sjunka och det blir en katastrof för svenska företag och banker som har lån i utländsk valuta. Det är inte bara Sveriges valuta som är under attack. Under den här tiden är 10 europeiska valutor utsatta för spekulanter som hoppas på att tjäna pengar på att valutorna sänks i värde. Riksbankerna kämpar för den fasta växelkursen och deras främsta vapen är räntan. Vi har tagit i så pass kraft så att det här ska nog räcka till. Men det sa du ju på 75% också. Det sa jag också, men nu har vi ju alltså ett annat läge. Ja, läget förändras och land efter land ger upp sin fasta kurs. Italien, Storbritannien, Finland. Men Sverige kämpar på genom eld och vatten. Kronan ska försvaras och ett tag är räntan uppe på, håll i hatten, 500%. Det är alltså nu så att det är 500% marginalränta i Sverige och det är kaos. Det var en väldigt surrealistisk tid för att med 500% i räntan så finns det nästan inget hopp för någon annan än den som har pengar. Det här kunde ju inte hålla utan regeringen fick släppa kronan och den föll med 25%. Den svenska kronan flyter. Regeringen misslyckades med att försvara kronan. I eftermiddag bedömde vi möjligheten att lyckas som så liten att vi gav upp. Ja, till sist behövde även de svenska politikerna alltså ge sig och gå över till flytande växelkurs. Kampen för kronan hade förlorats och det som varit en av grundbultarna i svensk ekonomisk politik sedan 1930-talet fick ges upp. Under 90-talskrisen får folk sparken, flera tusen småföretag går i konkurs, den offentliga sektorn krymper rejält och välfärden får sig en törn. Å andra sidan så la man också grunden för en sundare och mer konkurrenskraftig ekonomi att växa fram efter krisen. Så medan 70-talskrisen hanterades genom att skjuta problemen framåt i tiden så tog vi hela den smällen under 90-talskrisen. Jätteefterfrågan på svenska varor som kom efter andra världskriget gav oss en välfärdsstat. Men när kriserna kom tog det lång tid att förstå att den svenska industrin inte var bäst i världen. Bara hade bäst utgångsläge innan omvärlden kom i fatt. Sverige idag är inte samma land som då. Vi har gått in i en ny ekonomisk era där marknaden bestämmer priset på vår valuta, statsskulden ska hållas nere och Riksbankens viktigaste uppgift är att hålla inflationen låg. 2% är målet. Mycket har avreglerats och den offentliga sektorn har minskat. Det är såklart tråkigt när man tvingas inse hur verkligheten ser ut och att vi inte kan få allt som under rekordåren. Både politikerna och arbetsmarknadsparterna lärde sig läxor under den här tiden. Man får inte vara varslös med skattebetalarnas pengar. Detta tror jag har på ett helt annat sätt genomsyrat svensk ekonomi under de senaste 30-40 åren. Att det är en annan disciplin, en annan snålhet. Och när det blev dags igen med ekonomisk kris år 2008 och världsekonomin var helt lamslagen, ja, då klarade sig Sverige förhållandevis bra. Politikerna hade lärt sig en läxa och tog hand om krisen när den hände. Och inte decennier senare. Är du orolig för att du ska förlora dina pengar? Ja,
Inte så där jättemycket.